Tjena, det är Enzo, tillbaka med en ny video och vi är här med en shootout commentary. Laget vi kommer spela med är inget lag, inget mindre än, vilket blir det? Vancouver Canucks får det bli. Vancouver mot Montreal verkar det bli. Sedin-tvillingarna heter det, mot Radulov och kompaniet. Men nu, som ni borde förstå, är allting fixat med min dator. Allting funkar, alla program borde funka nu också, allting, så det är ganska skönt det, det är ganska skönt det. Sluta upp med att jag köpte typ en helt ny dator, vilket kostar väl lite pengar, men det får man ta helt enkelt, det får man ta. Men nu ska det funka allting. Efter en väldigt mycket krångel, flera veckors krångel kan man ju nästan säga att det var, men nu ska det funka. Så nu kan jag väl komma upp lite mer YouTube-videos igen, lite FIFA, lite NHL, lite allt möjligt, allt möjligt liksom. Ni får kommentera vad ni vill ha specifikt, jag vet inte riktigt exakt vad man ska lägga ut nu för din alltså. Är det footdraften som gäller, är det liksom, även när det är någon speciell serie, vad gör den här, åh vad jobbig han är. Är någon speciell serie ni vill se att jag kan börja med, även när riktigt, jag har väl några få idéer men... Men jag vet inte riktigt exakt. I don't know, really. Så ni får kommentera om det är någon specifik serie ni vill ha. Ska vi också göra som han, eller bara åker in och så bara, oj. Okej, han var med på den där. Det var inte så jävla bra. Och ett tag som har spelat lite NHL, lite straffledning också. Det var ett jäkligt tag. Galchenyuk, får se nu då. Jaha! Okej. Alltså, vad jobbig han är. Då bara åker han rätt fram, alltså. Åh, jag trodde han skulle... vad jobbig han är. Nu får vi steppa upp en nivå här, känner jag. Det här kan ju inte förlora, eller? Nämen! Förlorar vi? Jag tror vi förlorar. Nej, inte än. Och vi måste rädda den här, att han tar den med benskyddet. Börjar cheesy. Flame poke check. Så jäkla ägd. Let's go. Nu måste vi sätta typ så här två puckar också. Ja, två av två måste rädda allt. Vem är det här? Jag vet inte riktigt. 53 eller nog. Men va? Carey Price OP eller? Carey Price OP. Det är allt jag har att säga. What the fuck var det där? Så åker vi ner minuspoäng. Rip. Den här sista räddningen vill jag fan se. Man bara åker in här så drar man den på backhanden och sen bara... Amen, skojar. Den hade typ gått utanför ändå, men... Vilken jävla save. What a save, Carey Price. Men ni får gärna kommentera vad ni vill se för videos. Vill ni se någon specifik serie ens? Har jag väl några andra idéer? Det kommer väl säkert komma upp någon livestream någon gång i framtiden också, bara så ni vet det. Men jag tänkte bara säga att jag är tillbaka. Data funkar som den ska och videos kommer. Det är allt jag har att säga i den här videon. Men nu får jag jättegärna tumma upp och ni är taggade inför att se lite mer videos. Subscribe om ni är här med allt för mig. Så hej då!